Vet du vad det stora, fantastiska felet är på dig? Nej. Men det har jag kommit på, så det ska jag ta om. Du kan inte älska. Ja, och med älska menar jag ju såklart inte knulla. Men det är du ju säkert ganska dålig på också. Vet du vad du är? Du är nästan overklig. Och jag försökte gå om dig. För jag tänkte att om jag älskar Jenny, helt utan kompromisser, så blir hon kanske lite mer verklig. Ja, mindre ängslig och mer trygg. Det blir man ju om man är älskad. Så även om det bara är en hund. Men inte. Jenny bara ser på mig med sina underbara blå ögon som är de vackraste i världen. Och jag ser bara hennes ångest. Har du aldrig älskat en enda människa, Jenny? Vet du vad det stora, fantastiska felet är med dig? Nej. Men det vet jag. Så det ska jag tala om. Du kan inte älska. Och med älska menar jag inte knulla. Men det är du säkert också ganska dålig på. Vet du vad du är? Du är nästan overklig. Och jag har försökt att tycka om dig. Ja, jag tänkte att om jag bara älskar Jenny helt utan kompromisser så kanske hon blir lite mer verklig. Mindre ängslig och mer trygg. Men inte. Jenny bara ser på mig med sina stora underbara blå ögon. De vackraste i världen. Jag ser bara hennes ångest. Har du aldrig älskat en enda människa, Jenny? Vet du vad det stora, fantastiska felet är med dig? Nej, du vet inte. Men det ska jag tala om för dig. Du kan inte älska. Om jag älskar menar jag ju ska inte knulla. Det är du säkert också ganska dålig på. Vet du vad det är? Du är nästan overklig. Och jag har försökt tycka om dig. Ja. Jag tänkte att om jag bara älskar Jenny helt utan kompromisser så blir hon kanske lite mindre overklig. Men inte. Jenny bara ser på mig med sina stora, underbara, blå, vackra ögon. Hennes ångest. Har du aldrig älskat en enda människa, Jenny? Vet du vad det stora, fantastiska felet är med dig? Nej. Men det vet jag, så det ska jag tala om. Du kan inte älska. Och med älska menar jag inte knulla. Det är du säkert också ganska dålig på. Vet du vad du är? Du är nästan overklig.
Jag har försökt att tycka om dig. Jag tänkte att om jag älskar Jenny helt utan kompromisser så kanske hon blir lite mer verklig. Men inte. Jenny ser på mig med sina stora, underbara blå ögon, de vackraste i världen. Jag ser bara en ångest. Har du aldrig älskat en enda människa igen?